Idag så blir det en video som jag inte gjort på superlänge. Och det är att testa en ny bruntansol. För att jag är ju på jakt efter den perfekta bruntansolen. Jag började ju min resa med Ida Varis bruntansol. Sedan gick vi vidare till Sankt Moritz. Men nu har precis Sankt Moritz tagit slut. Och det är inte sponsrat utav någon utav de här märkena som jag nämnde i den här videon. Bra. Men ja, Sankt Moritz har precis tagit slut, så att då är det dags att köpa en ny. Och då köpte jag den här bruntansolen från ett märke som heter Bronza i färgen Natural Bronze. Och det är så att den här färgen är samma som Bianca Ingrosso använder. Och jag älskar hennes tan, alltså hennes färg. Alltså jag tycker den är så fin. Men hon är ju också mörkare i... Alltså hon har mörkare hud naturligt än vad jag har. Men det står på den här att man ska ha den en timme för att den ska vara natural. Och sen kan man ha den längre för att den ska bli mörkare. Och jag brukar ju sova med den, så jag tänker att då kanske jag får typ samma resultat. Men vi ska ta på den här. Men till ansiktet så har jag fortfarande Ida Varis Self Tanning Face Lotion. Och jag tänkte att jag har den nu också för att den liksom så här. Jag tänker att jag tar den tills den tar slut. Och den är ju liksom gjord för ansiktet. Så att jag tänker så här. Jag tar min handske. Och för er som nu tänker att har inte hon Ida Varis handske? Jo, det har jag. Jag glömde tvätta den. Och det fanns en till som var oöppnad. Så jag tar den just nu. Men sen också tänker jag säga det innan vi börjar. Att eftersom att det är höst nu. Och jag inte kommer ha typ så här kjol eller någonting. Så att man kommer se mina ben. Så kommer jag ta bruntansol vid anklarna och på överkroppen. Så att den också räcker så länge som möjligt. Men vi sätter igång med ansiktet. Där, då har vi tagit i ansiktet. Och Bronza har två stycken nyanser. De har Natural Bronze och så finns det mörkare också. Jag kommer inte ihåg vad den heter, så jag kan skriva det här. Och sådär. Men eftersom att jag inte ville få den, alltså jag vill inte att den ska bli för mörk, så tänker jag börja med den här. Och tycker jag att den är för ljus, så kan jag alltid när den är slut köpa en mörkare. Men nu är det dags att ta bruntansolen. Yes, då kommer vi till den tiden av videon där jag blottar mig för hela internet. Men vem gillar inte det? Ja, så vi ska då sätta igång med den här bruntansolen. Så spännande att se om den har någon annan konsistens och så, eller om den är precis som alla andra. Den här var väldigt mörk i färgen. De andra bruntansolerna jag haft har varit väldigt ljusa i färgen, tycker jag. Jämfört med den här i alla fall. Åh, oh, den är kall. Nu ser jag här. Där, då har jag smörjt in mig med bruntansolen och vi ses enkelt, helt enkelt. Så där, då har jag tagit på mig bruntansolen, så vi ses helt enkelt i morgon bitti.
Först innan jag duschar så kan jag visa lite hur den ser ut då. Och sen så tittar jag efter att jag duschat för att se hur den ser ut då. The next day. Dagen efter, jag har nu sovit med runt den solen. Och alltså det är som sagt, den här färgen kan man inte riktigt gå efter. Men än så länge så ser mina händer lite mörkare ut än vad... Alltså här ser det jämnare ut om jag gör här. Så att den här armen ser ju lite blekare ut. Och sen så ser typ min hals och det jag ser mestadels bara typ skitig ut. Inte alls brun. Och mitt ansikte, alltså den här bruntansolen, jag hade ju där vargs i ansiktet. Den brukar vara ganska bra och nu ser jag ut att vara blek som ett spöke. Så jag får nu ta på mig ett till lager av den. Faktiskt, så att jag får lite färg. Men jag tänker det att jag ska gå och duscha nu. För att som sagt, den här färgen kan vi inte säga så mycket om än så länge. Så att jag duschar, så tittar vi på färgen sen. 5 minutes later. Okej, nu så har jag duschat. Så att... Nu ser det ut så här. Och jag tycker att... Alltså så här, om man jämför med armarna så är jag ju... I alla fall underarmarna så är jag väldigt blek här liksom. Och även om man jämför med så här liksom. Alltså jag tycker att magen ser, eller är den så mycket mörkare? I verkligheten så är magen en hel del mörkare än det här partiet. Det är liksom, det här partiet blev inte... Superbra. Jag tycker det blev ganska så blekt och mina händer blev jättemörka. Men, och sen också, alltså ryggen, den är ju lite så här, den blir aldrig riktigt bra. Men jag funderar på, för det står att man ska ha den i bara en timme så ska man få ett snyggt resultat. Så jag funderar om jag ska ta ett till lager som jag har i bara en timme. Eller om jag ska ta på Ida Varges face lotion även på kroppen. För att den behöver man inte duscha av. Så att då kan jag bara ta på mig den så kan den bli lite mörkare. Och sådär. Men det står också på den här att den blir... Efter, det står så att man ska shower in lukewarm water after, bla bla. Sen står det, your tan will gradually darker over the next couple of hours. Så att jag tänker att innan jag gör någonting så väntar jag några timmar. Och sådär. Och sen så får vi se. Och har det inte blivit mörkare efter några timmar, då kommer jag ta till... Oscar. Då kommer jag ta på ett till lager. Men om det mörknar så tar jag inte på ett till lager. Alltså gud, mina händer blev jättemörka. Men ja, så att jag tänker att jag börjar med att vänta några timmar. För nu är det kanske typ en timme sedan jag duschar. Men jag tror jag väntar några timmar till innan jag mixar med någonting. Nu så är det en ny dag. Jag tänkte att jag ville vänta så att bruntansolen skulle få så mycket tid som möjligt för att bli mörkare. Och alltså det syns inte jättemycket på kameran, typ bara mina händer syns. Men det har blivit mycket mörkare. Jag vet inte hur bra det syns på kameran. Men det har, alltså jag är mycket mer tänad nu än vad jag var igår. Och sådär, jag tycker att det är en jättefin bränna nu. Så att, ja, jag hoppas bara att den här sitter. Det tror jag att den gör. Alltså den verkar vara väldigt bra kvalitet på den. Och den är ju lite dyrare den här. Men om man jämför då med de billigare som jag testat så är den här mycket bättre. Den är ju värd pengarna. Alltså jag tycker att det är mycket finare brun färg. De andra blev nästan lite typ orangeaktig ibland. Eller Ida Varis tyckte jag blev alldeles för röd-orangeig. Sankt Moris tyckte jag bara inte om. Alltså den, jag vet inte, jag bara gillar den inte.
Men den här tycker jag att man har för fin brun färg. Och liksom den... Ja, jag tycker den blir väldigt... Jag tycker den blir väldigt bra helt enkelt. Så att den hittills kan jag verkligen rekommendera den. Vi får se sen. Men ja, det var allt för den här videon. Och glöm inte... Var själv, var unik, var... Det var tillsammans.